ju Anna Brolin på plats i, under alpina VM, och hon har tagits upp i backen nu. Ja, men precis. Och jag tänkte att vi skulle få reda lite på mer om tävlingarna. Super-G har det varit igår och idag, och så är det storslalom sen. Vad är skillnaden egentligen? Ja, Tilde och Anders, jag har kämpat mig upp i backen. Jag har precis tappat puffskyddet. Det åker fortfarande kana ner här, så det är lite kaos här. Det är Super-G för herrar idag som gäller, och vi ska försöka illustrera det. Här kommer Mattias Kärnström ner. Han kommer köra Super-G-svängar nu. Och så ska jag försöka haka på med storslalom, så ska vi se om vi ser någon skillnad här. Enligt instruktion av pappa Persson. Här har vi puffskyddet. Jag får hämta det sen helt enkelt. Och så. Ja. Oj, oj, oj. Vilken kaos. Bra, bra. Jajamensan, här har vi ju proffset. Vi har ju försökt illustrera Super-G och storslalom helt enkelt. Hur skötte vi oss? Ja, men helt okej, helt okej. Men ja, Matte, alltså jag är imponerad med störtuppställning och allt i den här branta. Man måste krypa ihop när det börjar flacka ur. Ja, det... Så tänkte jag plocka upp puffskyddet här också. Det gick inte riktigt. Nej, men Super-G, alltså försök att vara så kompakt, ta så lite luft som möjligt. En stor faktor. Sen ska man ju vara kompakt och få ner tryck i ganska hela kroppsvikten. Storslalom, då delar man lite grann genom höft, knä... och få skidorna på skär. Sen är det ju så fiffigt gjort med skidorna om du har storslalomskidor. Men det här är nog all round. Så finns en viss rad på midjan som gör då att man kommer få lagom av storslalomsvängar. Men alltså position, höft, knä, skidorna på kant. Man kan väl säga det, för korta svängar, knä, snabbt tryck. Ja. Och sen höften för lite längre, ja. Och sen blir det hela kroppen. De ligger ju liksom här nere. Absolut. Och mer än så. Om vi tar lite historik, en liten historielektion, ja. För alla de här olika disciplinerna har uppkommit då. Ta oss med i historien, Persson. Nej, men det är ju så här att bergsmännen, eller människorna som bodde i bergen, de skulle ju ta sig ner till dalen. Sen blev det ju en viss rutt ner, och sen helt plötsligt kom de på att man kunde tävla i det där. Så små stigar genom skogen så snabbt som möjligt, då kom de på störtlopp. Storslalom var ju nästa gren. Att liksom leka i en upphuggen liten slänt där. Och sen kom ju storslalomen. Och sen på 80-talet hittade de ju på en gren som var Super-G. Här var ju en viss Ingemar Stenmark som var lite för överlägsen, tyckte Serge Lang. De fick ju ingen publik här nere när världscupen var avgjort redan i januari. Så, så bra var han. Så då tillkom alltså Super-G. Och nu tänkte jag att du ska ge oss en bra position här, för nu har vi bara några sekunder kvar här, så att du får visa mig hur jag ska stå. Så ska jag dra iväg här i en Super-G-position. Det som gäller idag, det vill säga Super-G för herrar. Okej. Okay. Då tar vi upp... Man vill ju ha här också så att man står... Jag kan hålla staven här så att man är... Och så har jag micken här, ja. Fram med händerna. Så, upp där. Ryggen så. Så. Lite mer upp. Okej. Okay. Det är viktigt lite att... Lite kutrygge. Så. Okej, okay, då drar jag nu, hörni. Upp. Ja. Ja. 11.35 drar vi igång i TV4. Då kör vi. Var med oss då.